23, 26 ger två egna exempel på funktioner som har y är lika med. Aha, y prim är lika med 3x upphöjt till 2 är därmed 2x. Jo, jag måste ha exponent 3 där. Så att när jag gör det där, när jag deriverar den, det blir 3x upphöjt till 2. Och jag måste ha x upphöjt till 2 där. Så att när jag deriverar den så får jag 2x. Och det är en av dem redan. Finns det mer? Ja då. Kan jag göra så här. 6, nej. 3. Vad blir det? Sex. Jag vill ha 3. Ja, men jag kan väl använda även den här. X upphöjt till 3 addera med x upphöjt till 2 addera med vilken konstant som helst. Vilken siffra som helst. Det kan ni använda där. Finns det möjlighet till. Kan jag använda x upphöjt till 3 dividera med. Jag dividerar med 2. Med 4. Eller med 5. Nej. Jag ska inte göra. Vad säger facit? Vad gav de? Hoppas att de gav bara så enkelt sådär. 26. Ja, tänkte väl att de har gjort så. Okej. Struntar i. Vi ska inte göra så svårt som möjligt. Ja, som sagt. Vilken siffra som helst där. Eller tal som helst. Konstant i alla fall. Okej, det här är A. Är det? Nej, det räcker. Det räcker.